Daniel, det här går ju inte bra dig. Kallt eller? Det är typ 10 grader eller nåt. Nej, det är 20 grader. Nej, det här är inga 20 grader, Daniel. Jo, men skit i det här! Folk får bada om de vill bada. Vad stod det på inbjudan? Poolparty är för mig. Andreas, du kommer ju stå där. Är det inte bättre att stå i det här hörnet? Kan jag snälla få göra mitt och du gör ditt så att vi hinner bli klara? Så jävla mycket skit i överallt, alltså. Vad är det här för äcklig jävla kudde? Den här ska kastas. Nu är det ganska exakt 3 timmar kvar och det är 3 timmar jag och Daniel ska överleva tillsammans. Okej, håll i hela också. I helvete, allt ska göra sista dagen. Men, Daniel! Daniel, lugn! Det kommer att slå ihjäl varandra. Tryck! Är det här Max? Du är knappast en högtryckstvätt då. Då är för fan vattenslangen mekar ut dig. Jag måste fixa bord till kocken. Det är ju Daniel som har skitat ner utemöblen genom att lägga en smutsig presenning på det. Så nu skiter han ju i det här. Jag vet att det är du som har lagt på en skitig presenning. Nej. Du är skyldig, Daniel Kanani. Inte. Alltså... No. Daniel! Om jag ska vara helt ärlig så var det faktiskt jag som slängde på den där presenningen på möblerna. Kolla hur de ser ut. Men jag kommer fan inte ihåg vem som hjälpte mig. Åh, nu ska jag tvätta ut möblerna. Åh. Snälla, Jocke. Jag älskar att skilja ifrån mig. Idag ska jag bli packad, alltså. Jag ska bli så packad så att min flickvän kommer döda mig, men hon kommer få reda på det i efterhand. Det är inte så där jättevarmt ute. Pool? Nej, inte sugen på att bada. Hon måste vara pessimistisk. Det ligger i hennes natur. Det låter ju inte jättelockande att vi liksom ska ha 2 bartenders här, men det finns bara en drink att välja på. Jonna kan ju glömma att hon är VIP på dagens fest i alla fall. Just nu är alla gäster här. De tar dricka, de tar entrecôte, vegansk, vegetarisk mat. Sen kanske de hoppar på det elektriska tjuren och badar. Alltså, hälften känner jag ju inte alls. Har aldrig sett i hela mitt liv. Så jag vet inte ens om de är bjudna eller om det bara är några som har bara kommit hit. Liksom. Jag har verkligen ingen aning, men ja, jag hoppas att det inte blir för stökigt. Okay. Det här blev bättre än förväntat. Way, way, way bättre än förväntat. Det gick från en så här enkel poolfest med vänner och så till en jävla summerburst där ute liksom. Vädret är perfekt, gästerna är på skitbra humör. Alltså det är så jävla gött. Det kunde inte bli bättre. Det kunde inte bli bättre. Baby! Det känns som att familjen Lundell har vaknat från graven. Jag ser att det bubblar energi hos alla. Jag tror att det här bara är liksom starten. Vi har haft fel jävla bensin i tanken i ett års tid. Kolla, kolla, han är lite full. Han är lite full. Han är full. Det känns som att nu jävla ligger det rätt bränsle. Nu ska vi bara hälla i lite sån jävla sportolja så blir det fart på oss alltså. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.